Jag vore tacksam om du kunde lämna oss. Då har ni säkert hört när om blinda Joel, va? Nej. Jo, han skulle söka anställning på sågverket i Veringa där. Och ja, han skulle få en eventuell anställning på träsorteringar där. Men basen, han skulle sätta han på prov där. Så han plockade fram en bräda och Joel fick lukta på den så här. Ja, vad är det här? Och sa Joel. Jo, sa Joel, det här är ungbjörk. Nej, men det var som fasen, tänkte basen. Jag plockade fram en bräda till där, va? Och vad är det här då, sa basen. Och han luktade Joel där. Det här är ek, sa Joel. Nej, men det var som hundan, tänkte basen. Så han plockade fram Gunnil från kontoret, en fet kärring. Hon fick klara sig kläder och lägga sig på bordet där. Och Joel, han körde ner näsa och lukta. Ja, Joel, vad var det där då? Ja, sa Joel, lite tveksam på träslaget där, men jag tror det är en skethusdörr från en gammal fiskeskuta. Ja! Den är för jävla rolig den! Margit, hur är det? Ja, hur är det, Margit? Jag mår illa. Ja, hon på smällen.